Johanna Kyssler, här har det slags i... Ja, nu är de väl ganska lika. Det är lite övertag för Sandra Persson. Har haft lite höger fart i ledningen. Sandra Persson är på väg mot pallplats här i... Har på väg mot Champions League från Bayer Jensö. Då kommer bra på slutet då. Johanna Kyssler, men Sandra Persson i trea. Johanna Kyssler i finalerna. Är ni redo? Sälja då! Kom igen nu grabbar! Svensk mästare i BMX alltså, Filip Svanberg mot Gävles unge Adam Eriksson från 1999. Och det här är tight racing! Riktigt tight! BMX mot Slopestyle! Och frågan är, ja det här är ju tight alltså! Här måste jag kolla med tidtagningen. 18-åringen vinner årets Sofia Fagius! Oj, oj, oj. Det här kommer bli tajt och vi har en topp 20 till start. Lena Davidsson väljer base 1 och Sofia Fagius väljer base 2. Vilken ryggrad är det där? 15 sekunder till start! 15 sekunder till start! Hjälpsa, är ni där? 10 sekunder! 5 sekunder! Races, are you ready? Ja, kom igen nu publiken! Nu kör vi! Det är Sofia Fornes som är i helt svart! Det är Lina Davidsson i den blåa cykeln! Det är öppna hjälmen och det är så tajt som tajt! Kom igen nu sker! Kom igen publiken! Hela vägen in! Fornes mot Davidsson! Vem ska vinna den här matchen? Det är Fornes eller Davidsson? Det är så tajt som tajt! Elia Davidsson tar det! Elia Davidsson vinner! Sofia, vi inte går den här vägen eller? Nu behöver vi verkligen inte skämmas för det här. Och Sofia Fornes, vilket race! En kvar där borta, ska vi lyssna lite mer er sen. Och vi ska alldeles strax bli klart för herrarnas final också. Ja, Elina, kom hit. Vi ska höra lite hur du har haft det. 18-åringen som alltså värmde upp med 10 dagar i Whistler. Och nu är 4, 5, 6 race senare så står du här som vinnare av Sveriges första Unpacked Challenge, World Qualifier alltså. Och är klar för VM-final nere i Schweiz. Det är helt sjukt. Jag vet inte vad jag ska säga. Är du nog glad? Ja, oh, fan. Så, hörru du, vad tänkte du i morse när du vaknade? Det skulle bli tufft då. Men ja, det slutar ju bra. Hörru du, det börjar ju inte så bra. Här är första sväng innan vi skulle knäppa tiden. Vad hände där? Ja, och tråkigt i kurvan, dumt val. Funkar inte så bra. Det har varit en ganska dålig tid i första åket. Vad tänkte du inför andra åket? Ja, först så tänkte jag dess att det var ett andra åk. Och sen så, ja, det var ju allt. Och det fixade du bra och slog ut många duktiga cyklister. Hur har din resa varit i finalen? Det är kul. Vad är det bästa med Pantrek? Att alla kan vara med. Ja, bra svar. Och hur tycker publiken har skött sig? Skitbra. Här är publiken, vi applåderar Lena Davidsson. Hon vinner Red Bull Pantrek World Championship. Qualifier här tillsammans med Real Solutions. Oj, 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 oj. Vilken körning och stor applåd också för Sofia Fornes i Brunåre som blir tvåa! Let's give it up for the winners! Ja, då. Där har vi finalen! Pantrek World Championship Qualifier här i Jensö, Sweden! Och vinnare
klart har vi en match för er idag! Martin, vad ska vi ställa för fråga till Max? Ja, jag vet inte vad du har. Hur kändes det för dig? Snabbast i kvalet och här precis slagen på mållinjen. Ja, precis. Det känns som att Max har blivit bättre och bättre och jag har blivit sämre och sämre. Det är återigen det här målet. Hur är det att köra pump track på den här nivån? Ja, det är helt fantastiskt. Och tack publiken. Hade ni inte varit här så hade jag och Max nog inte pushat här året. Jag trodde det skulle gå mycket sämre, men jag trodde det skulle gå mycket sämre. Och alla väljer den av någon slags anledning, jag vill varför, men det känns bättre. Men lite så här, du visar att det spelar ingen roll vilken start. Ja, det spelar roll, gjorde det. Jag hade väl tur och lyckades ta mig före Martin. Vad betyder en sån här seger? Extremt roligt, det var sjukt kul för mig att få tävla emot Martin. Martin är faktiskt personen som har lärt mig i princip allt jag kan. Det är därför man börjar snacka på orden i princip. Ja, jag vet, man får inte bara akta sig. Jag ska tänka mig själv, så nästa av mina tidsatska människor. Vi måste dra. Och du får ta varandra tag, men den här helgen då i Järvsö, du har ju varit med på många delmoment och få avsluta med en seger framför den här publiken. Vad betyder det? Extremt roligt. Tack så mycket alla som kom hit och supportar sporten som vi har. Den är väldigt liten idag i Sverige, men det ser ljust ut. Vi har en ny framtid här i Sverige. Tack så mycket! Max Fredriksson, mina damer och herrar, han vinner Liverpool! Hamtrack World Championship Qualifier tillsammans med Vänsterorsen och den här grymma banan. Det är Johan och du. Vad säger de sina kommentarer? Tävlingsledare Johan Lindström? Ja, jag vill bara säga att det har varit ett helt fantastiskt tävlingslag. Det är cykling på högsta nivå. Jag har varit på en hel del av de här deltävlingarna och jag kan säga att den svenska cykeliten här, de kommer slå sig bra ner i Schweiz. Det kan jag säga. Ja, härligt att höra. Helena Davidsson, Max Fredriksson tillsammans med alla semifinalister faktiskt är ju klara för VM. Vi hoppas att vi ser dem där. Alldeles strax har vi prisutdelning vid Red Bull Archers och publiken. Vi tar gärna över så att vi får lite bättre utsikt över den och sen så...